some years ago, För några år sedan we were invited by the king. This one here is a king. så blev vi inbjudna av kungen. Han är vitskruv där, det är kungen. So we have a program that called Smile of Hope Africa. Så har vi ett program som kallas Smile of Hope Africa, alltså leende, ett hoppets leende för Afrika. Yeah, we support kids to go to school. Vi stöder barn så att de kan gå i skolan. We give them 3 meals a day, we take them to school, we give them everything they need to go to school. Och vi ser till så att de får 3 mål mat om dagen och vi erbjuder allt de kan behöva för sin skolgång. So the king has a lot of kids in his kingdom that don't go to school. Så den här kungen, han har många barn i sitt rike som inte har möjlighet att gå till skolan, eller inte hade det i alla fall. So he invited us to take our program to his kingdom to be able to educate these kids. Så han bjöd in oss att komma till hans rike och informera och köra våra program för barnen där. But when we went there, Men när vi kom dit we discovered most of his people have land. så upptäckte vi att de flesta människorna, de hade egen mark, But they didn't have food. men de hade ingen mat. They didn't have money to take their kids to school. De hade inte pengar för att ta sina barn till skolan. They were working so hard, De arbetade hårt, but they didn't have yields from the ground men de fick ingen avkastning från marken. because they had no idea how to do good farming. Men för de hade inte kunskapen om hur man ska odla. The knowledge gap was so big. Så kunskapsgapet var så stort. And so I went there and talked to them and they said, we work so hard but we have no food. Och jag besökte dem och så sa de, vi jobbar så hårt men vi har ingen mat. So we went back to the king and advised that we should not go to give support to the kids. Och då kom vi till kungen och förklarade att vi ska nog inte ge stöd till barn. But we're going to give support to the parents Men vi ska istället stödja föräldrarna. so that the parents can take care of their kids. Så att föräldrarna kan ta hand om sina barn. So we came back to Sweden and we connected with Bruce Collins. Så vi kom tillbaka till Sverige och så kontaktade vi en man som heter Bruce Collins. And Bruce Collins helped us to start Just Earth in Uganda. Så den här Bruce Collins, han hjälpte oss att starta det här programmet som heter Just Earth So i that Uganda. instead of giving people fish, we give them a net to fish. Så istället för att ge folk en fisk som de kan äta så ger vi dem nät så att de kan fiska själva. So we train the fathers and the mothers to do good farming so that they can have food, money to educate their children. Så vi undervisar föräldrarna så att de kan själva få god avkastning, få mat och pengar så att de själva kan stödja barnen då. I have a strong heart for kids. Jag har ett blödande hjärta för barn. I want to see every child getting education. Jag vill se varje barn få en utbildning. And we have worked for many years to do this. Och vi har jobbat under många år för att få till det här. But I have not seen a quick program like Just Earth. Men jag har aldrig sett ett så snabbt program som Just Earth. Very effective. Det är så effektivt. Instead of going to a family and educate one child, you empower their father and he can educate 5 kids. Och så istället för att komma till en familj och se till att ett barn får utbildning, så utbildar vi pappan. Och han kan i sin tur utbilda alla sina 5 barn. It's exciting. Det är väldigt spännande. So this is one of the first classes we had. Det här är en av de första klasserna vi hade. In 2018. I 2018 var detta. And most of these people Och de flesta av de här have now, acquired more land, och de har nu kunnat tillägna sig mer land, mer mark, growing a lot of food, så de kan odla och få mycket mat. taking care of their families, De kan försörja sina familjer. and because of good farming, they have begun other businesses. Och tack vare att de kan odla på ett effektivt sätt så har de kunnat starta andra sorters företag också.
And most of them are now helping us to train other farmers. Och de flesta av de här hjälper nu till att lära upp andra bönder att odla effektivt. So what we do is we go in a community, we recruit people. Och det som vi gör är att vi går till en by eller ett sammanhang och så rekryterar vi folk. We train them. Vi undervisar dem och tränar dem. And we go with them to their land and mentor them. Så för vi med dem till deras mark och så stödjer vi dem och undervisar dem hur de ska odla. And then we build a community with them. Och så bygger vi ett samhälle tillsammans med dem. So that they can help us to do more work in communities. Så att de kan hjälpa oss att göra ett större avtryck i deras sammanhang. So most of these people are still working with us, even after their graduation. Så de flesta av de här jobbar nu med oss, även trots att de har då gått färdigt utbildningen. So we have weekly trainings at our demonstration farms. Så då har vi träning varje vecka på våra mönsterfarmer, om man säger så. And that's where we share information with them and instruct them. Och det är där som vi undervisar dem och ger dem vägledning. So the man you see here is called Amos. Och vi ser honom där i kepsen, han heter Amos. He's an agronomist. Han är agronom. And he has masters in farming. Och han har en magisterexamen i odling. So you can imagine some of these people have never gone to school. Och ni kan föreställa sig hur det är. De flesta här har aldrig gått i en skola. But they have a university graduate teaching them. Men de har alltså en som har en universitetsexamen som undervisar dem. So he's giving them really high knowledge. Så han ger dem väldigt kvalitativ kunskap. Quality education. Kvalitetsutbildning. And so after they have done their training, their theory and instruction, Och efter att de har fått ta emot teori om odling, we take them and show them how to do it practically. så tar vi ut dem på marken och visar dem hur man praktiskt gör. So what you see there is practical. They are in the nursery bed. Och det som vi ser här nu då, det är när de praktiskt provar att så i jorden här. How to treat the soil and how to plant and Hur man so forth. behandlar jorden och hur man hanterar plantorna. Those are women, part of the class. De här kvinnorna är en del av den här klassen. For us in Africa, it's very, very important to reach women and children. Så för oss är det väldigt, väldigt viktigt att nå barnen och kvinnorna. Because they mean a lot to our society. För att de är så viktiga i samhället. Now, what we also do is we visit their farms. Och något som vi också gör är att vi besöker dem på deras gårdar. And we have realized that most of them, they double their production capacity in 1 year, in the first year. Och för de flesta av de här så kan de fördubbla sin odlingskapacitet inom ett år. Now that is one of the farms or belonging to some or one of our students. Och det här som ni ser på bilden, det är en gård som tillhör en av våra elever. And when we went there, we realized that she doubled her production in 1 year. Och när vi kom dit så insåg vi och förstod att hon har fördubblat sin odling under ett år. Now these are our students. Det här är våra elever. What we do is every year they gather the community and they share knowledge with the community. Så varje år så samlar de sina sammanhang och så talar de om och berättar vad de har gjort och hur odlingen går. Now, so these are students now sharing knowledge during the field day. Och på den här fältdagen då, som är en gång om året, så visar de då folket i byn eller i samhället hur man odlar och hur det går till. And that's another one, the community gathered at our demonstration farm. Och ett annat sånt tillfälle där man tittar hur odling går till på våran mönstergård då. Now you see that those farmers explaining and sharing knowledge with other farmers. Så här
går de då och visar i detalj hur det går till att odla. Because when you touch one person, then that person will touch so many other people. Så när du når en person så kan den personen i sin tur nå väldigt många andra. Those are demonstration farms on our school. Och detta är gården i vår skola då, eller vår egen plantering. Now, you see, we really work hard to improve our environment. Vi jobbar också hårt att förbättra vår miljö. And we encourage our students to plant trees. Och vi uppmuntrar våra elever att plantera träd. Now, the first picture you see on this side, Och den första bilden till vänster, that is our demonstration farm, and that's how it looked like when we came. det är våran gård och så här såg det ut när vi började vårt arbete. Now, the other picture is how it looks like right now. Och den andra bilden är hur det ser ut idag. Because we want to show people how to take care of the environment. Vi vill visa människor hur man ska ta hand om miljön. Now, after 2 years, our student graduate. Efter 2 års utbildning så tar våra elever en examen. So that is Grace graduating. Och det är Grace, hon som var med i videon, som tar sin examen. Yeah, so she has a certificate from Just Earth. Så hon har fått ett diplom från Just Earth. And some of them have used those certificates to go to higher institutions of learning. Och en del av våra elever då har använt de här diplomen för att kunna ta sig vidare till högre utbildning. So Grace now is one of our facilitators on the farms. Så Grace har nu då en ledarposition här i våran gård. But she has also been hired by government. Men hon har också anställd av regeringen. Because they value our education. För de ser värdet i den här kunskapen som de har tillägnat sig. Now you also see this gentleman here. Ni ser också den här mannen här på bilden. That is called JB Chiimba, John Bosco Chiimba. Han heter JB Chiimba. Now he's a teacher. Han är lärare. Who didn't have money to educate his children. Som inte hade själv pengar att ge sina egna barn utbildning. So we brought him to Just Earth. Så han kom till oss, till Just Earth. And right now he's a full-time farmer. Och just nu så är han heltidsbonde. Earning enough money to take care of it. Och han tjänar nu tillräckligt med pengar. But he has also become one of our facilitators. Och han är nu också en del i vårt team i Just Earth. He trains our farmers. Och han undervisar nu andra bönder. Yeah, that's a group that had come to visit us from Sweden. Och det här är en grupp som besökte oss ifrån Sverige. At the equator, in close to our farms. Ja, The equator. Okej. Yeah. Ekvatorn går precis genom våran gård där. Det är ganska intressant. Yeah, that's a class. Detta är en klass. That's another class there, training them. En annan klass som får undervisning. We teach them different things. Vi undervisar dem i olika saker. Not only farming, but how to handle life and how to build families and how to build society. Så de får inte bara kunskap om att odla, utan vi lär dem också hur man bygger ett stabilt liv, hur man bygger en stabil familj och hur man bygger stabila samhällen. And so last year we started another school, so we have 2 schools now. Så förra året så öppnade vi upp en ny skola på en annan ort, så nu har vi 2 skolor. That's our new school. Det här är den nya skolan. Yeah, that's our working team. Och det här är de som jobbar där i den här skolan. People that come to support the people, the farmers. Och folk som kommer för att stödja då de här som lär sig att odla dem. So that's our second school now. Så det är alltså vår andra skola. And that has more people than the first school. Och den har faktiskt fler folk där än den första skolan. So we are now in 2 districts. Så nu finns vi i 2 olika distrikt. You see the yields, it's amazing. It's Vi amazing. ser hur fruktbart det är, hur mycket skörd det ger. Now in the community, you walk around and it's very easy to identify Just Earth farmers.
Så när man går omkring i byarna och i samhällena så är det väldigt lätt att se vilka som har varit på och har kontakt med Just Earth. Because our people are very, very good at farming now.